Strax en kväll för krigets offer. Enligt sägnen lever ett mystiskt, gigantiskt djur djupt inne i Nepals djungel. Vi följer en expedition i jakten på vad som kan vara den sista överlevande mammuten. Se naturen på söndag klockan 7. Segermyr får jobb. Jag vill se lite egna initiativ. Jag kan laga mat. Jag tänkte att vi skulle börja alltså föregöra grappa flamberad kycklingkorv. Kursen fylls med bekanta ansikten. Det är visst vanligt att såna här kurser blir inledningen på romanser. Säsongens sista segermyr, onsdag 5:09. Hur ska man hålla den här nu då? Till alla hushåll. Vattenfall sänker elpriset med 20-30%. På min sida, hörru. Ursäkta, ska inte du kunna titta i min ficka om det ligger... Det kostar 55, jag hade 50 och det... Kan du kolla om det ligger en femma i min? Bara känna med handen i fickan, jättesnällt. Oj, nu kom korven på marken. Du fick en liten fläck på kinden här bara. Du kanske kan ta... Där, precis ja. Nu är den borta. It was on this very beach that my grandfather filmed Norma Jean. My mom and her two sisters. She was 15. And that's her sitting right behind my mom. If you would have had that camera back then, we'd really have a clear picture of what she looked like. Because when she became Marilyn Monroe in the movies, well, mom always said that wasn't the real Norma Jean. Sony Digital 8. Nu kan alla filma i digital superkvalitet. Samarin hjälper effektivt inom några minuter. Boka Kanal Plus nu så missar du inte Min bästa väns bröllop, Men in Black, Femte elementet plus mycket mer för bara 198 kronor i månaden. Boka Kanal Plus nu på 020-24-0024, 020-24-0024. AK-vitamineral. Dagsbehovet av 10 vitaminer och 8 mineraler i en tablett. Hallå! Med Virtual Dolby Surround får du känslan att ljudet kommer från alla håll. The sound that surrounds you, Thompson. Okej, då en sista gång. Ja! Röda Korset grundades 1859. Idag finns hjälporganisationen i 175 länder och just nu är det svenska Röda Korset engagerat med att samla in pengar för att hjälpa krigets civila offer i Jugoslavien. Där har ju situationen under den senaste veckan utvecklats till en katastrof och människorna är i stort behov av akut hjälp. Här ikväll startar därför TV4 tillsammans med det svenska Röda Korset en insamling. Och pengarna kommer gå till mat och hygienartiklar men också till efterforskning för att hitta anhöriga som har kommit ifrån varandra när de tvingats fly. Nu har ni chansen att hjälpa och även ett litet bidrag är av stort värde.